Om du är ute efter det senaste när det kommer till gamingskärmar, då är det OLED du vill satsa på. Och LG har kommit med två riktigt fina OLED-skärmar som vi ska kolla närmare på idag. Men till en början, vad är OLED och varför är det något man vill ha? Jo, det som gör att OLED får en fantastisk bild är att varje pixel är sin egen ljuskälla. Det gör att en kan vara helt avstängd, jämte en som är 100% utan att de påverkar varandra. Detta gör att du får en grym svärta och slipper clouding så du får en exceptionell bildkvalitet. Här har vi UltraGR27, GR95 och 45GR95. Och någonting som får de här sticka ut det är det otroligt bra flytet. För inte nog med att det här är OLED-monitor så har de 240 Hz och 0,03 ms responstid. Och det hör man inte varje dag. Utöver det så har de 1440p och HDR10 så du får en fantastisk bildupplevelse och en grym bild. De kommer i två storlekar, en 27 tum och en 45 tum för dig som kör widescreen. Och vid en första blick så ser vi två riktigt stiliga skärmar. För tack vare OLEDen så blir de extremt tunna och har nästan obefintliga kanter. 27-tummaren kommer i en vanlig platt design, men något som jag verkligen gillar det är 45-tummarens aggressiva krökning som verkligen omfamnar dig. Förutom det så har de allt det väsentliga, det går att höja och sänka och självklart så kan du sätta ut dem på en arm om du skulle vilja det. Någonting som kan vara ett problem för många OLEDs det är att de är blanka vilket kan ge mycket reflektioner. Det här är något som LG har löst genom att ha blänkningsskydd för att hjälpa till när det förekommer. För att sammanfatta, här har vi två skärmar som är perfekt för dig som vill ha det senaste, men du vill inte tumma på varken bildkvaliteten eller responsen. Vad tror ni om de nya skärmarna från LG? Är det OLED som är framtiden?